är ganska nöjd. I och med att man har så många minnen. Och jävlar vad grejer de där. Du såg varje gång det var. Tänk att man varit på så många platser. Chile är det sydligaste. Australien, Afrika. Så man har ju varit lite överallt. Jag var ju nyfiken, jag ville ut i världen. Jag tyckte Linköping var för litet. Så nu är kaffet klart. Jag har känt den här mannen i över 20 år. När våra vägar korsades första gången drev han en möbelrenoveringsfirma i det här huset. Jag kände direkt att han inte riktigt var som alla andra. Då hade jag inte hört alla historier som de där resorna över hela världen, olyckorna till havs och nära döden-upplevelser, hur han grävde guld i Australien, slogs och spelade kort på båtarna, jobbade med samerna i Lappland eller tampades med myskoxar. Det blev många koppar kaffe, en och annan cigg och jag lyssnade. Jag heter Roland Dernmark. 81 år. Jag fick fundera. Där är ditt inkom. Jag kom till Linköping 44 som adoptivbarn. Och bodde här till jag var 17 år. Andra världskriget närmar sig slutet. Roland var liten men minns fortfarande mörkläggningen på kvällarna. Livet var tufft för hans biologiska föräldrar och när de skilde sig så placerades Roland och hans några år äldre bror på ett barnhem i Stockholm. Efter en tid skjutsades bröderna till Linköping, till varsin fosterfamilj. Och Roland reagerade på sitt sätt. Det första jag gjorde när jag kom till adoptivföräldrarna, när hon lämnade mig, hon som hade kört ner mig då, det var ju någon typ av barnskötare. Och lämnade mig och skulle gå och han då, min blivande pappa, lyfte upp mig. Första gav en örfil och så blev jag rädd när jag hade gjort det för det kom automatiskt. En vinterdag några år senare förolyckades Rolands storebror. Vid Stångån som flyter inom Linköping låg vid den här tiden ett mentalsjukhus. En intagen där lurade ut Rolands bror på isen, som brast, och han drunknade. Han hittades 3 månader senare. Så småningom flyttade Rolands biologiska pappa med till Linköping och skaffade en ny familj. Något Roland fick reda på långt senare. Hans fosterfamilj ville inte att han skulle träffa sina biologiska föräldrar. Så när mamman kom på besök så gömdes han undan och presenterna hon tagit med fick han aldrig. Efterkrigstiden var full av framtidstro. Ekonomin tog sakta fart igen och världen låg vidöppen. Och på radion talades det om äventyraren Thor Heyerdahl som seglade med Kon-Tiki från Sydamerika över Stilla havet. Men de var bra, de gjorde ju vad de kunde. Vi bodde omodernt i Bergdalen då, det rivet huset nu. Hon var ju hemma för mamma då. Och han var maskinreparatör på Saab. Vi var ett gäng där, spelade boktennis och lyssnade på skivor. Och så var jag nog lite av en ensamvarg. Att gå har följt Roland genom livet. Han gick riksmarschen, men han gick den längre sträckan för vuxna istället för den korta. Och han rymde som ung till Stockholm. Wanderlust. Luffade blod i ådrorna. Jag var tvungen att känna att jag var fri och kunde gå och göra vad jag ville hela tiden.
Och ibland blir det dumt. Jag vet, jag var med i en gångtävling i Karlskrona. Och jag var den enda från klubben som skulle åka dit. Och det fick jag biljett tur och retur. Och sen det första jag gjorde det var att lösa in den så det blev enkelbiljett dit ner. För det var ju tvungen att vara i tid så jag kunde gå med en sträcka. Och hem så liftade jag då. Och det tog ett par dygn innan jag kom hem. Och de blev oroliga men det hade inte jag en tanke på. Det är det som har drivit mig. Man bara ville fram och se nya platser. Betygen från handelslinjen på folkskolans högre avdelning visar att Roland klarade skolan galant. Normalbegåvad säger han att han var, men han tog aldrig hem läxorna. För allt fastnade på lektionerna. Som tonåring slutade han skolan och började jobba på ett tryckeri i stadsdelen Tannefors, där han tvättade tryckplåtar. Rastlösheten och äventyrslustan växte för varje tryckplåt och det där havet, vägen ut till äventyret och fjärran länder, tycktes allt mer lockande. Mitt drömjobb då, det var nog folklivsforskare, etnolog. Men jag ville träffa urbefolkning. Där det inte är några turister utan man kommer nära dem. Och det fick jag föräldrarnas påskrift så jag kunde gå ut till sjöss. Och så tog jag jobb som jungman på en liten kustbåt som bara gick mellan Säffle och Danmark. Efter det så blev jag befälselev på en Grängesbergare. Då gick vi på staterna, Nordatlanten hela tiden. Och där kan det vara jävligt väder. Och sen fick man lust på Sydamerika. Och då tog man en båt på ena sidan först, på Valparaiso. Och sen en båt på andra sidan där Rio ligger. Men då när jag började, då fanns det inte charterflyg och sånt där. Det var det som lockade mycket också. Man kom iväg gratis till exotiska länder. Men man var ju fri när man var ute då, för man var ju inte gift, inte förlovad eller. Så det var bra, det hade nog inte gått då. När man går till sjöss förändras livet. Antingen klarar man det eller inte, och det märks ganska snart. För Roland var det perfekt. När man inte jobbade hårt så spelades det mycket kort på båtarna med cigaretter i potten. Och i hamn bodde man på de billigaste hotellen, ofta gratis, så att flickorna där kunde säga att de hade en pojkvän. Ja, sen var det mycket slagsmål och sånt på båtarna, men det hörde ju till då. Det var ju nästan roligt då. Låg man på sjön så var man tatuerad och Roland skaffade sin rätt snart. Den lyder Good Luck. Och turen, den lät inte vänta på sig direkt. Och en gång vet jag var på konvalarien lojdare som lättmatros då, så möstrade jag av i Norrköping. Och den lättmatrosen som kom på istället för mig, han omkom veckan efter så fort de hade gått ut. Det var en brottsjö som tog honom när de skulle surra lasten. Har det gått in det jag berättade om alla flickor här? Fast bara i myggan, inte på kabeln. Nej, det är roligt för att det var det första man kom i land, så var det ju första på krogen eller puben. Man var ju ung, man var till sjöss länge då. I början skrev man kanske 15 brev och skickade från varje hamn när man kom ner till Sydamerika.
Efter ett tag till sjöss kom Roland med en båt till Australien och gick i land vid Fremantle, nära Perth. Vid den tiden härjade hemska bränder i västra Australien och aboriginernas situation var lika hemsk den. Efter en natt på boarding house ställde sig Roland vid vägkanten sin vana trogen och lyftade. Det var väl 150 mil tror jag in i landet i ett ökenområde. Jag fick jobb i en guldgruva. Det var roligast att umgås med aboriginerna för det var jävligt bra folk. Du fick inte gå hand i hand med en färgad aborigin så att säga, flicka. Utan då kom polisen med en gång. Och var roliga också. Det var han jobbade som svarvare i en fabrik då det var norrut i Australien. Och sen när vandringstiden kom, då gick han bara iväg. Sa ingenting utan bara vandra. Så ett halvår senare kom han tillbaka och vem stod med min maskin där sen? De fick inte gå in på puben utan att en vit man tog dem med in. Så en person kunde man ta med in och bjuda på en öl. Roland gillade att jobba hårt. Dagarna i guldgruvan, 300 meter under jord, passade honom. Han trivdes i Australien, halkade med i ett fotbollslag, blev förälskad i en aboriginsk tjej och hamnade i slagsmål såklart. Men så kliade i kroppen igen. Det som skulle bli ännu en båtresa blev något helt annat. Så åkte jag över till Melbourne då, med tåg. När jag kom dit så åkte jag på en sån där modern Shanghaining. De säger att vi ska gå till Japan och sen tillbaks till Australien. Och det var det jag ville då. För jag ville tillbaks till den där gruvan. Så fort vi hade lämnat Melbourne så säger skepparen till mig att ja det är Danmark. Jag är ledsen att behöva tala om att det blir inte Japan utan vi ska gå till Östtyskland och direkt hem i Sverige. Och det var jag tvungen att göra lumpen när vi kom hem till Sverige. Och jag tittade på honom och sa om du gör så här så skramlar det inte ens i huvudet på det. Så jävla tomt är det. Så jag kom hem till Sverige och fick göra lumpen då. Inte helt nöjd med att vara hemma igen så hamnade Roland i Karlskrona för sin militärtjänstgöring under förbandschefen Birger Enroth. Och där fanns det en person, Texas, som enligt Roland var väldigt förtjust i att vara chef på en piketbuss och hade lite väl lätt att ta till batongen. Så det tog väl drygt en månad innan de där slagsmålen sökte upp Roland även här. Vi ryckte in i november och då var man tvungen att vara inom kasern i 14 dagar för att lära sig att marschera och hälsa och allt det där, stå i vakt. Och sen var en kompis som var inne på ett fik då. Sen, det var han som kom ihop sig med någon och de skulle ut på gatan och göra upp det där. Roland följde med ut och ganska snart dök militärpolisens piketbuss upp och Texas såklart och försökte få med dem till arresten. Ja, så fick de in mig i den där bussen också. Och så säger han Sandin hette han, eller Sandlin, ifrån Dalarna var han. Så sa Roland, här är en batong. Då har han tagit batongen från en av de plitarna och ger den till mig. Och jag tog den och slog ner Texas då. Och sen tog jag batongen och ger den till plitarna för jag tycker... En snabb tanke var, ska jag ta hela gänget? Sen minns inte jag mer, så jag fick så jävla mycket stryk. Vaknade upp i en arrest på morgonen på, helt blåslagen. Och de ville ha det till 2 månaders vilt fängelse. Och det var jag rädd för. Och Texas var ju där också då. Och när vi kom dit och det första jag sa till han, det var ju otur det som hände, så till honom. Det är inget att tänka på, glöm det. Du är fri när vi går härifrån, säger han. Jag ska hjälpa dig, säger han. Och då frågade de om jag var full. Nej, jag var inte full, så jag, men jag hade tagit ett par drinkar och
jag får hetsigt humör om det är något som kommer emot då. Så frågar han Texas, var han full av Danmark? Full, skitfull. Han blev så jävla lång i huvudet. För jag trodde att han skulle hjälpa mig. Danmark har idag Karlskrona rådhusrätt och döms 14 dagars arrest för våld mot krigsman, fylleri, rörelseväckande beteende och våldsamt motstånd. I häktet på Strömsholmen där Roland tillbringade julen den där gången var väl behandlingen inte vad den borde varit enligt honom. De drack i tjänst och de tyckte det var kul att göra livet surt för de som satt där. Orättvisor, framförallt från auktoriteter, faller inte i god jord hos Roland. Och bara kanske tyckte han att det var lika kul att jävlas tillbaka. Men jag tänkte jag kan reta lite till. Jag var ju på gränsen till explodera. Och han kom efter mig och han kommer in. Jag visste jag skulle ta honom om han kom in. Var på väg att resa mig. Men han hann ut, stänga dörren. Men hade jag kommit in då innan, jag hade åkt för mord istället för de där 14 dagarna. Med lumpen avklarad så lockade sjömanslivet igen. Och livet till sjöss var inte helt ofarligt. Och den här gången så blev det mer dramatiskt än han tänkt sig. När jag var matros på en tankbåt som hette Timmy så var jag på väg mot Suezkanalen och fick en vevelsexplosion, vilket betydde brand i hela maskinrummet. Och då var vi hela tiden rädda för att dagtanken skulle explodera. Och vi hade båtar runt omkring som skulle assistera oss, men de vågade inte gå för nära om det skulle smälla. Men till sist så kunde de kväva branden i maskinrummet och då fick vi hjälp och så blev vi boxerade in till Tunis. Så var det den där gastanken också som exploderade utanför Marseille, Fahrenheit, när vi låg på redden i Marseille. Det var en överstyrman som skulle evakuera gas som var i ledningarna. För det var ju flytande gas det kom med. Men det är alltid lite läckage och sånt som de får släppa ut innan. Och den gasen gick direkt in i köksfläkten. Det så bara pang där. Och det var ju upp och spolade radarmotorn. Det skulle man göra en gång om året. Och jag var nära så klara mig helt helskinnad. Många fick ju chockskador. Bara ville hem och krossskador. Och min hytt var total ramponerad. Men det ruggigaste, det är chockskadorna. Jag hade en sån här norsk kille på min vakt då. Så här typiskt A-barn. Han var så jävla bra på alla sätt och vis. Och han var helt förstörd efteråt. Och så var det år 1972. Roland var hemma en sväng i Sverige och kom i kontakt med restaurangägaren Tage Berglund som drev puben Sintra i Stockholm och Roland Söderlund, entreprenör i byggbranschen. Tillsammans ägde de en båt som låg vid Sickla kaj. Den skulle flyttas ner till Västafrika där den skulle gå som charterbåt på floderna. Då de inte var sjömän själva behövde de en besättning så Roland begav sig hem till Tage Berglund. Och när jag skulle få jobbet och vara hemma hos han bodde en stor jävla villa. Så satte han fram ett stort jävla skrin på bordet. Och när vi började prata om lön, ta vad du vill ha, säger han. Bara sedlar i, vet du. Det är fan en del hade pengar ute på restaurangrörelser.
Sen anställer de mig som skeppare och Hutton är en finne och en kock. Och de andra, Huttonen hade varit ute något till sjöss, men de andra hade inte varit ute alls. Den 21 februari lämnade båten Stensö Sverige och seglade mot Sydafrika. Men redan tidigt började problemen. Lasse, kocken, meddelade att sötvattentanken frusit. Så tills de kom till varmare breddgrader så kommer maten smaka konstigt. För allt han hade var saltvatten. Resan fortsatte genom besvärlig packis och Roland fick själv stå vid rodret nästan hela tiden. När vi kom till Kiel, det var bra trött, så då sa jag att vi väntar på maskindel från Sverige, så vi fick ligga en natt och vila i Kielkanalen innan vi gick igenom. Så gick vi igenom där och genom Engelska kanalen, kom ner till Brest. Det blåste vid det här laget 15 sekundmeter. Roland höll sig på bryggan så mycket han bara kunde. På kvällen den 29 februari lyssnade han till BBC:s sjörapport och de varnade för storm. Men vi tänkte, vi hinner nu över. Och då var 12 på natten, så gick jag ner och la mig. Så var Tage Berglund uppe på bryggan då. Klockan 7 så gick jag upp och då hade vi 30 grader slagsida. Jag undrade vad fan det är som har hänt. Men han trodde att båten skulle ligga så när den vinden låg på. Men det gick aldrig tillbaks. Vi försökte skicka nödraketer upp på. Men det hjälpte inte för att det är helt mörkt alltihopa hela dagen där det är sånt där väder. 15 sekundmeter hade en Roland så blivit 30. Däckslasten, 2 lastbilar, hade förskjutits och de började försöka flytta tillbaka dem innan de började ta in för mycket vatten. Men det var för sent. I 6 timmar fortsatte de slita mot vinterstormen och Roland skickade ut nödanrop efter nödanrop, men det kom inga svar. Det kunde inte hjälpas. Roland slog av Stensös motorer och dieselmotorn tystnade. Allt de hörde nu var stormens dån. Och de andra, de borde ha gjort klara, det finns ju så träflottar också. De känner inte till de här uppblåsbara, så de hade burit proviant dit. Och filtar och allting till den flotten. Och tyckte jag var dum som inte hade fattat att vi måste sätta i den. Men jag visste hela tiden att gummiflotten var den säkraste. Och sen på natten då när vi varit nästan hela dygnet och kämpat och så gick vi flotten och sen började vi att flytta ifrån båten och De hade inte mycket med sig. 4 burköl var det enda. De hade fått hiva det andra då det blivit förstört av saltvatten. Små klunkar öl delade de på och det var dödligt kallt i flotten. och sen första natten så slår den runt. Så den hamnar på taket och vattnet forsar in. Då var vi tvungna att simma ut och vända på den. 2 man står kvar inne i och 3 man ut med livlina. Vände den rätt då. Och vi där inne var ju där för att balansera den. Men det var ju fullt med vatten där inne och allt flöt ut. Allt som vi hade tagit med, bokalbum och allt sånt försvann. Cigaretter och vi kunde inte röka på hela tiden. Och likaså på den där flotten så finns det fickor
i taket där regnvattnet ska hamna. Och det var ju fullt med vatten, men det var ju saltvatten. Så det gick inte, det var ju odrickbart. Sen var det väl natten därpå, en gång till hände samma grej. Flotten vändes upp och ner. Och vi fick göra samma sak, men vi var mycket tröttare då. När det där hände, då fick vi ta av oss kläderna, vrida ur dem och sen ta på oss dem igen. Och då ska du veta att det var väl 3-4 grader ute ungefär. Men när vi satt så tätt så värmde vi liksom varandra ändå. Så tredje natten, då hade vi sagt att händer det en gång till så klarar vi inte att vända flotten. Vid det här laget var de 5 männen ordentligt medtagna. Den ständiga kylan, att vara så blöta och utan mat i flera dygn och kroppar som värkte. De hade mardrömmar på nätterna och livliga fantasier av berg av god mat på dagarna. Dagar och nätter flöt ihop i ett töcken, alltjämt till flera meter höga stormvågor. Tiden började rinna ut. Så länge som inte flotten välte igen så fanns det en chans att de kunde klara sig. Den tredje natten slog flotten runt ett helt varv med oss 5 ombord. Vi var jätteglada då att det gick så bra. 6 dygn blev det totalt i flotten innan turen vände och de fick syn på en båt. Då skickade vi upp raketer. Men det försvann den där båten. Han såg inte oss. Och lite senare på dagen så var det en fiskebåt som hade sett oss och kom emot oss. Och då visste vi att vi skulle bli räddade. Och när en spansk fiskebåt var det. Och när han skulle ta oss ombord, de passade på när flottan var uppe på en vågtopp. Och sen bara lyfte oss av relingen då. Och knäna bara vek sig på oss. Ingen kunde stå upp. Och så ville de ju ge oss käk och vin och varma kläder fick vi utav dem. Och så käk och vin ville de ge, men vi ville bara ha vatten. Och sen tog de oss med 22 mil in till San Sebastian. I Spanien skrev de väldigt mycket om det och där gick folk och kände på oss när vi hade klarat oss så att säga. För första tiden där hemma var läskigt. Jag hade en flagga på balkongen då och när den fladdrade det kändes som man var i den jävla flotten hela tiden. Jag mådde så dåligt så jag fick ta bort den där flaggan. Så. Sen har det inte kommit en flagga på balkongen. Vi har inte haft någon kontakt. Det var väl lika olustigt för alla skulle jag tro. Man ville bara glömma bort det, förtränga det. I det krysset var det båten sjönk. Och här gick vi i gummiflotten då. Sen drev vi ner hit. Så vi var ju närmare Frankrike än Spanien. Men det var en spansk fiskebåt som hittade oss. Och därför kom vi land i Spanien. Så där slutade vår resa. Men inte bara havet lockade för Roland. Utan den praktiska etnologen trivdes bra även på fast mark. Så han lämnade det öppna havet och började köra turistföreningens båt i Sitasjaur i Lappland. Nu började jag gå på fjället då. Jag gick 2 år och luffade runt där uppe. Jag körde
turistföreningens turistbåt ett år till i Sitasjaure då. Det är i Sitasjaure här va. En gång, det här var i vildmarken, det fanns ju inte hus på mils avstånd. Och så skulle jag gena genom en skog. Och hade kommit en halvtimme till kvart in i skogen. Och så fick jag se en död älg ligga där vid en kärn. Magen var uppspräckt. Så den hade ju nyss blivit slagen då. Och jag tänkte med en gång, gå vidare Roland, för jag vill inte vara någon revolt till den eller den som hade slagit den. Ja, jag var så glad när jag kommit igenom skogen. Det är jobbigt att gå bara med 5 kilo ifrån när man har varit och handlat. Även här hemma i Sverige var det urbefolkning som Roland var mest intresserad av att umgås med. Och det ledde till att han jobbade tillsammans med dem en hel del. Med allt från att driva myskoxar till att hjälpa till med turisterna som guide uppe i fjällen. Samerna vill inte ha, när de har kalvmärkning, så vill de inte ha en massa publik, turister där. Så till mig kom de att tala om när det skulle bli kalvmärkning. Och sa vi kommer att hämta det eller att jag skulle gå dit. Turisterna de var ju alltid i närheten och ville reda på var det var någonstans. Och då sa den där lapparna att du Roland, skrek de åt mig. Vi har kalvmärkning på fjället där uppe och så ett namn på fjället. 8:00, kom dit. Och jag visste att det var bluff. Men turisterna gick ju på det. Så de sprang upp på den där jävla toppen som låg helt åt fel håll. Så där kunde ligga i tältet då när man kom hem då. Man kunde inte låsa tältet. Och då har de besökt mig. De har tagit mina sista 2 cigaretter. Roland trivdes i fjällen med. Att gå orösat, där ingen annan gått tidigare. Myskoxar kan väga upp till 400 kilo, kan springa upp till 50 kilometer i timmen och kan vara farliga. Men närkontakt med dem är oundvikligt om man jobbar med myskoxar. Som när Kate, Rolands dåvarande flickvän, och han kom lite för nära. Eller när Ville, som var föreståndare för myskoxfarmen, hamnade på sjukhus. Myskoxfarmen ligger ju i Bardö, Sätermon. Och Kate och jag skulle ta upp korna på fjället för första gången i frihet. Och plötsligt så kom det en myskoxhuvud in i tältet. Ja, jag blev livrädd. Jag tänkte, forsade han fram och trampa på oss eller något sånt där, då är det helt förstört. Men hon lyckades lugna ner den. När jag kom ifrån Finnmarkerna och stannade till på Moskusfarmen, då ville Ville som var föreståndare för ranchen att jag skulle följa med en sista tur och leta efter djuren där uppe, var de var någonstans. Jag gick och letade mineraler och blommor och sådana grejer. Det är det man gör när man går på fjället, letar efter de små tingen. Så såg jag de där korna dansa ringdans. Jag har aldrig sett det tidigare. Runt. Och en tjur var på väg mot mig. Jag tänkte, vad i helvete. Och Ville stod långt där nere. Han hade ju fått stryka den där och kom ner till Ville då. Och då sa han, vi har inte en chans i helvete Roland, för
De står och passar på oss när vi kommer ner. Det var väl 2 kilometer ner. Ja, Ville fick åka till sjukan. Och när jag kom tillbaks dit upp, och jävlar, då blev jag rädd. För då hade jag Willes ord i huvudet att han står där nere och lurpassar på mig. Men jag kom ner i alla fall, och den natten när jag sov då så drömde jag att de där och tjuren gjorde hopp in genom mitt fönster. Det var jätteläskigt. Så jag var ensam. Jag åkte ner från Midgårdsfarmen, det var väl på hösten. Jag hade lovat, det var en norsk tjej som kommer från Staterna. Hon hade jobbat där. Jag hade lovat henne att jag skulle hjälpa till att bygga om ladan till som kunde få det stället. Vi bodde i gammelstugan och det var oeldat där, och så hade de riktiga huset. Det var ju inte nytt heller, men det var ju värme, och hennes föräldrar som var lästadianer bodde där. Och det fick jag höra så fort jag kom dit, att jag skulle inte fiska på lördag och söndag. Då de var lästadianer. Men vad fan, de andra dagarna jobbar ju. Det var ju bara då jag kunde fiska. Så då kom vi överens om att jag kunde få fiska på söndagen i alla fall. Ja, så kom hösten. Då säger de till mig, Roland, är det så vi förlovar oss så kan vi flytta in i stora huset. Och då fick jag den där ångesten att jag inte var fri nog. Så då ville jag bara bort. Och turligt nog så ringde Labba, en same, och frågade om jag kunde hjälpa honom med vinterslakten och allt det där. De hade det. Jag blev jätteglad. Men jag åkte ju dit till sist ändå. Man kan tycka att Roland kanske borde fått nog av just vatten. Men kanske är det så att hans ritualer skänker lugn och ordning, som badet. Olika badsalt för olika dagar i veckan. Är det gymnastiken han gör 3 gånger om dagen, där ett mynt flyttas varje gång för att påminna sig själv så att han inte missar ett pass. Men jo, 2 gånger åkte Roland dit. Första gången 68 var det. Det var 28 och hon var 17 och skulle fylla 18. Jag fick fundera lite. Hon kom från Staterna då till Marseille där jag träffade henne. Jag var inne ett tag på att gå med i Främlingslegionen då. Och det ville jag inte ha någon vid sidan om att tänka på. Men jag gick inte med där ändå. Jag träffade många legionärer där nere. Och sen kom jag hem till Stockholm och då sökte hon upp mig. Och sen flyttade vi ihop och gifte oss. Flyttade till Värmland och där kom hennes föräldrar och hälsade på. Och talade om att vi hade en servis hemma hos, en bröllopsservis hemma hos dem då. Som vi skulle komma och hämta, men vi hämtade aldrig den. Vi var ihop väldigt kort tid. Och sen ville vi ut bägge två då. Sen gifte jag mig 77. Och vi var väl ihop i 13 år till 90. Och då fick jag 3 barn.
Vi bodde i Jämtland i 10 år. Bara för att ungarna skulle få växa upp där det var lite mer grönt och vildmark. Jag kände mig låst hela tiden. Fan, tänk om man kunde dra, men det gick ju inte då. Jag kände mig instängd på något sätt. Så nu blir det inga mer giftermål. Nu har jag prövat på det. Roland var enligt sig själv inte en lekpappa, utan en pappa som snarare ville rusta sina barn med värdefulla lärdomar. Som när de plockade blåbär där i Jämtland, och de som åt upp alla blåbären de plockat redan i skogen fick snällt titta på hemma på kvällen när de som sparat sina åt. Men nästa gång sparar även de sina bär. Att han själv kände att han var fast var inget barnen kände av. Snarare tvärtom. Enligt hans son Robert, som mest blås på sin pappa, så var Rolands ovilja att gå på större sociala sammankomster något som lett till att Roland tappade kontakten med vänner som inte förstått den delen av honom. Istället fick Roland att spendera mer tid hemma med barnen och uppväxten beskrivs som fin. Men de var inte bara hemma. Jag tog med på resa. Cecilia tog med till Kina. 2 veckors resa. Robert tog med på fjället 3 gånger och vi gick orösat in i Norge och både österut och västerut. Så han fick testa det. Och men stackars Helena missade jag för att dels hade jag inte råd då. Och sen, jag hade planerat att vi skulle åka till Egypten, pyramiderna. Men då hade det blivit skjutningar där nere. Så det fick jag ju skippa det och försöka hitta något annat. Men när jag inte hade råd så gick jag inte det. Mig gjorde det inte så mycket, men för henne var det ju jättetråkigt. Att utforska har stannat hos sonen Robert under hans och Rolands vandringar i fjällen. Varför går där andra gått? Även Robert har sökt sig till sjöss och han kan nu nästan nostalgiskt uppleva samma hamnar som han hörde sin pappa berätta om framför lägerelden ljumna sommarkvällar i fjällen. Som han upptäckte världen då, på 60-talet, den tiden är förbi. Men har Roland helt slutat? Och vad saknar han mest? Kanske ovissheten och folket. För även om han nu är en ensam varg så är han nog allt en väldigt social sådan. Men mycket roligt folk har man ju bott ihop med genom åren. Men nu kan jag inte det, för dels är jag rädd för att ibland kan jag snarka på nätterna. Och det är inte roligt att bo ihop med andra då. Mig gör det inget, men de störs ju. Det är det sämsta. Och sen om man har otur och får överbinge då, man ska klättra upp. Men när jag var i Australien nu när jag fyllde 70 och lyfte runt, då sa jag till att byta med den som hade under bingen. Ofta var de yngre än mig. Så, det är väl, så man blir sämre på att passa in ju äldre man blir. Och sen träffar man ju så mycket folk om man är ensam också. Man får hjälp, man får husrum. Inte nu i den här åldern, men då får jag springa på ålderdomshem och se om man kan få någon plats där. Och svårare att lyfta. Och det är det som jag tyckt varit allra roligast. Man vet inte vad man har framför sig. Man vet inte vem man åker med. Det är jättespännande. Men nu är det slut på lyftandet i alla fall. När
När vi har pratat så känns det som att du har en förmåga att kunna gå vidare lite lättare kanske. Ja, det är för att jag förtränger det. Det som händer, sa du till mig. Ja, jag går inte och ältar det, utan det är något som har hänt och sen är det borta. Det är nästan vad det än gäller. Det är en ny dag imorgon och jag vill ju ha framtiden framför mig, inte det som har hänt tidigare. Jag funderar på vad man hade gjort idag om man hade varit ung. Jag tror fortfarande jag hade luffat mycket. Lyftat till ödsliga grejer. Min biologiska mamma blev över 90 år. Mormor blev över 90 år. Morfar blev över 90. Och jag blev över 80 i alla fall. Jag har bara 10 år kvar nu. Och jag lider ju inte av ensamheten nu. Jag tycker det är skönt. Jag tar av hörapparaterna. Jag hör inte bilarna även när jag har fönstret öppet. Det är så jävla skönt. Vill du ha påtår? Vad sa du? Vill du ha påtår?